this moment lasts forevermore. Tonight, tonight, eternity's an open door. And no, don't ever stop doing the things you do. Don't go, in every step I take, I'm breathing you. Alltså, för mig så är det här din svagaste insats i Idol 2016. Det jag måste vara ärlig. Ja. Okej, men lyssna. Om man inte kan mixa mellan bröströst och huvudklang så som Loreen kan göra, då blir den här låten skitsvår. Du är lite småfalsk, det blir skrikigt på sina ställen. Du måste ta nya kliv med din sångteknik. Så är det. Nej, jag håller faktiskt inte med. Nu är det jag som är mellokungen här. Ja, visst. Vad heter det? Jag trodde att du skulle komma in och göra det mer råa den här gången, men det var mer melodiskt och det lät faktiskt fint till mina öron. Och jag tycker att dina kroppsrörelser också, det var mycket detaljerat så här. Det var lite magi där med kroppsrörelserna också. Jag tycker det var jättebra faktiskt. Mm. Ja, jag måste säga att jag håller med Fredrik. Du måste börja göra mer genomtänkta låtval. Det kan inte vara så här, åh, den här låten gillar jag, den här tar jag. Och sen börjar du tänka till. Det funkar inte så, Renaida. Sen, du har proffshjälp här. Du har en röstcoach. Varför använder du inte dig av henne och fortsätter utveckla din röstteknik? Varför?